heter Christian. Jag är en av bröderna i 3 bröder Adel. Idag ska jag visa ett annat användningsområde för vår fritidsväska Flexi. Nämligen att man kan använda den ihopvikt. Antingen så kan man bära väskan med det befintliga bandet. Jag har lyft upp axeln på detta sätt. Eller så kan man använda det medföljande diagonalbandet. Hänger man upp den på ryggen, så här. Alternativt har den framför. På väskans lock så har vi ett fack där man kan ha exempelvis mobiltelefon eller plånbok. När man då kommer till kassan och har betalat och ska packa väskan så viker man på detta sätt och väskan fälls ut. Ska vi då titta inuti väskan? Så har vi även här ett fack där man kan ha nycklar eller dylikt. Denna väska kan man även ha saker i när den är ihopvikt. I detta fall har jag valt att använda mig av en surfplatta. Nu tänkte jag visa hur man då viker ihop den här väskan på bästa sätt. Man drar ihop snöret, viker in sidorna, viker väskan på mitten, tar sedan locket och viker in kanterna. Så blir det på detta sätt. Tack för att ni har tittat.